Spänning. Alltså jag var framför de här jävla Stockholm var fakta. Alltså jag menar inte så fakta, men det är ändå ni tror ner på någonting. Men jag säger något annat. Alltså helt seriöst, jag tycker inte det har varit en bra möte här. Vet du varför? Alltså det drar folk tror de är Göran Persson, Fredrik Reinfeldt. Det har varit för överdrivet. Vi snackar om jävla kötträtt. Djuret är förslaktat, varför ska man börja diskutera en massa skit? Jag vill gå på scen och säga det, men då har alla sagt så jävla platt att gå och sätta det, så jag vill inte gå på. Så jag säger det här nu. Och ni sa något emot mig, jag skiter i, ni får säga vad ni vill. Jag kommer ändå kanske inte träffa er med. Så vill jag säga något annat också, vad fan var det? Jo, en funktionär, hon heter Nathalie. Hon är albanesa syrian. Sparka henne, för hon förtjänar inte att vara... Hon bara dissar, hon kallar mig för Bin Laden. Och jag och Bin Laden låter med, så jag tycker inte det. Så fan, jag glömde någonting om Malmö. Jag skulle göra reklam för Malmö. Jag kommer från Malmös unga. Och Mia Norberg, hon är mycket bra samordnare. Men jag skulle säga något annat. Jo, vi är Malmös unga, vi ska spela in en film faktiskt. Vi behöver duktiga skådespelare. Vi behöver folk som kan samarbeta med oss. Så att jag har hand om det. Plus vi ska göra mycket annat. Vi var på Lago faktiskt förra helgen. Och då diskuterade vi vad vi skulle göra för hela året. Och bland annat så bestämde vi ska göra en film som ska behandla integration, rasism och Malmös unga, hur mycket det har betytt för oss. Så det är vad vi ska göra faktiskt. Jag skulle säga något. Ja, plus, och så vill jag klaga på Lotta och Vidaberg, eller vad hon heter. Lotta, hon bokar biljetter utan att meddela mig. Vilket innebär att jag ska opereras, eller jag ska på sån läkare förundersökning, operera halva hjärtan. Och nu kan inte jag gå dit för att jag kommer hem och är hemma 12. Vilket jag ska vara hos läkare klockan 4. Så vi klagar på Lotta. Alltså förlåt om jag är här för bara ha klagomål, men tyvärr mitt hjärta har varit full av klagomål. Så därför jag tar det här. Så att jag kan säga, lyssna inte på svarskan, han är en bra huvud. Jag träffar det.